har vi blott 19-åriga parkourunderbarnet Jesper Stenberg i semibana. Får han vara uppe så här sent? Ja, det är nog inga problem. Ja, han är ju rätt van att vara ute själv utan att ramla och slå sig. Och han gick ju som en furie genom kvalbanan. Om man ska klara alla banorna så det är väl viktigast är väl att man inte har några svagheter på en speciell punkt. Måste jag ändå säga att jag tror att en parkourare kommer att gå segrare. Jesper Stenberg i banan. Kan han utmana ledarduon ikväll? Ja, det ska bli spännande att se. Torkar av skorna lite inför femsteget. Det är ju som en promenad i Piddansparken för den här Malmögrabben. Ja, galghänget. Inte fullt lika offensivt på hindren som han var i kvalet här. Det känns som det är mer på allvar nu. Ja, det är det verkligen. Till och med från de här parkourkillarna som gör lite som de vill. Ja, det gick ju väldigt bra. Då så hängnätet. Når han dit, den lille? Ja, det återstår att se här. Oh, jag har lite... Och en hand! Oh, det är jobbigt! Oj, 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 han är stark den här. Flack bana och låg träff. Han lyckas hänga sig kvar. Han är väldigt stark, unge Jesper. Och parkourteamet från Malmö, det såg ni, de går med och coachar. Andas, där är de igen. Ja, han andas rejält, för nu ska han upp igenom spindelgången. Hur är det med fukten och halkan nu? Ah, jag tror inte alls att det blir någon match för Jesper. Han är lätt i kroppen och trycker inte alls hårt i väggarna för att komma framåt. Kolla, genom... det ser ut att gå långsamt, men tiden säger det går väldigt fort. Ja, otroligt bra. Jajamän, Jesper Stenberg 19 från parkourhuvudstaden Malmö. Det är dags för laxtrappan. Hur stor respekt har de här deltagarna för laxtrappan? Den är ju närmast mytisk. Ja, de har väldigt stor respekt här. Och han tvekar lite upphoppet. Ja. Här kommer han. Ja. Centrerar. Nu gäller det. Ja, han är lite sned, va? Ja, men... Det är jobbigt för honom. Ja, försöker centrera. Nej! Han har problem här. Eller är det taktiken? Han lägger upp en halva. Ja, han kommer nå här. Ja! Han måste högt upp nu för att komma över första böjen där. Första uppåt böjen. Måste dra upp kroppen. Kom igen Jesper, det här kan du. Dra upp med vänster armen så att du kommer högre upp och så lägger du över höger. Det är inget bra att hänga här för länge på raka armar också. Nej, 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 nej. Nej, men det syntes att han orkade inte helt enkelt. Jag undrar om inte laxtrappan tog knäcken på de där armmusklerna. Han gick ju väldigt fint fram till laxtrappan. Men där stötte han ju på problemen. Och det känns som han har för lite överkroppsstyrka för att klara det här än så länge. Ja, Jesper Stenberg får stå på tillväxt till nästa säsong.